Hej, Carolina Klyft här. Ni missar väl inte seminariet i Göransson Arena den 2 april? Då kommer jag dit och pratar om vikten av glädje när man idrottar och att idrotten ska ske på barnens villkor och under barnens spelregler. Det här är en oerhört viktig fråga för att skapa härlig rörelseglädje och barn och unga som vill idrotta och röra på sig hela livet ut. Så det kommer vi prata mycket om. Det blir även härliga minnen och roliga stunder från min idrottskarriär där verkligen glädjen har varit centralt. Så missa nu inte det, se till att komma dit så ses vi där.